fatto come andrà in no. Jo, hår är inget mest som man. Nej, för den veckan jag har semester till mitt jobb, då jobbar jag. Har du aldrig jobbat? Nej, det är jobb. Jag smakar. Dubbla däck. Ja, men då är det inte... Skit inte på min bil. Jävla... Så flyger himlen in.